Välkommen till Djurgården, Hedvig. Tack. Hur är känslan att vara tillbaka till Sverige och till damallsvenskan efter nästan 7 år utomlands med både England, Tyskland och Spanien här senast? Hur går tankarna? Faktiskt så känner jag mig riktigt taggad och exalterad, för att det är inte samma liga som när jag lämnade. Det är mycket som har hänt. Mycket människor som har jobbat runt omkring de olika lagen har bytts ut och lagen ser helt annorlunda ut, och jag tycker det framförallt är väldigt spännande att se uppmärksamheten som är kring damallsvenskan nu jämfört med när jag drog. Om vi bara backar bandet lite kort. Det är precis ett EM som har avslutats i England. Hur har tankarna gått efter semifinalen och England, och har du hunnit landat och laddat om och sådär? Min semester har jag spenderat på resande fot, så sakta men säkert har väl känslan av bearbetats där längs de snabba vägarna i Tyskland eller något sånt. Jag är ganska stolt över att vi tog oss till semi. Vi stötte på patrull mot England som gick och vann det till slut. Det var inte riktigt, vi fick inte allt att stämma. Vi åkte på covid och lite sådana grejer som ställde till det. Det blev inte riktigt som vi tänkte oss. Men samtidigt så är vi i toppen i Europa fortfarande genom att vi kom 4. Så jag tror att jag kanske inte helt över än, men på bra väg. Men nu börjar ett nytt kapitel, får man väl ändå säga. Du, och jag vet att du har haft en dialog en ganska lång tid med både sportchef Jan och tränare Magnus. Mm. Hur har liksom tankarna gått med att du till slut valde att flytta till Stockholm och till Djurgården? Om jag ska vara helt ärlig, så vid första kontakten var jag inte alls intresserad. Men jag måste säga att projektet som presenterades imponerade på mig. Jag tycker Magnus idé kring laget, spelsätt och hur man vill bygga gruppen, de tankarna han vill föra in är väldigt moderna och intressanta. Jag tycker Sean som sportchef har visat en väldig nyfikenhet på hur saker och ting går till runt om i de andra ligorna som jag har befunnit mig i. Och det sätter jag väldigt stor pris på, att man är nyfiken och man vill utvecklas och man vill vidare på färden. Och Djurgården var supertydliga med hur viktig jag skulle kunna vara för laget och klubben. Och jag kände väl att det växte fram en nyfikenhet, och till slut så landade vi i någonting som känns riktigt spännande faktiskt. Jag vet inte exakt hur det kommer bli. Nej. Kommer till damallsvenskans yngsta lag, men förhoppningsvis så kanske jag kan bidra till att Djurgården tar stora kliv framåt. Men som du säger själv, det är en ung trupp du kommer till. Det är första träningen om ett par timmar bara. Jag vet inte, att du har varit med väldigt länge på högsta nivå. Vad är känslan att komma till en ny grupp och träffa ett nytt lag och sådär? Hur går det? Pirrar i magen? Ja, det gör det faktiskt. Det är något nytt liksom. Det är alltid när någonting nytt händer, man ska börja med något nytt. Då är det lite spännande. Och just att jag som är inte purung längre ska kliva in i det yngsta omklädningsrummet, blir en väldigt spännande möte. Jag hoppas att de gillar att jag kommer till laget och att det finns något jag kan bidra med. Men jag är nyfiken på att se hur det funkar här och lära känna tjejerna och alla som jobbar kring laget. Du säger det nästan själv, men är det någon du har stött på tidigare, eller är det helt nya ansikten allihopa, eller är det någon tjej som du har träffat eller spelat med kanske? Med risk för att glömma någon här då, men Tove är ju den som jag känner till mest. Och då kan jag inte påstå att jag känner till Tove jättebra, om jag ska vara ärlig. Men vi har träffats några gånger i någon landslagssammanhang sådär. Men annars har jag väl tittat på någon match och bara, jag känner dem inte. Det gör jag inte, utan det blir spännande. Det blir ett helt nytt gäng som jag ska lära känna. Djurgården och hela OBOS damallsvenskan är inne på en resa. Det händer saker hela tiden. Men det kommer förmodligen vara en skillnad mot det du kanske upplevt de sista 7 åren i stora klubbar ute i Europa. Hur tror du den omställningen kommer vara? Kommer det vara inspirerande, eller vad är känslan där? Nu vet jag ju inte exakt hur det funkar i Djurgården, men visst finns det säkerligen vissa skillnader. Framförallt vad gäller faciliteter och sådana bitar där det är väldigt väl förspänt i de klubbar jag har varit i, men jag tror att det finns andra saker som där man inser att Sverige kanske ligger framkant. Jag kom senast från Spanien
Och sådana saker som att jobba med den mentala aspekten, att acceptera tankar och känslor. Det känns inte som det är på agendan i Spanien. Så att, man ska nog inte säga att Sverige är efter i allt. Kanske efter i vissa grejer, men före i andra. Så det ska bli intressant att se om jag kan ta med mig lite inspiration från de grejerna där andra länder då gör det bättre. Så kan vi kanske som helhet få till det ganska bra här. Om vi pratar målvakten Hedvig Lindahl. Vad är det någon skillnad på den som kommer hem till Sverige nu och den som vi såg senast för 7 år sedan? Och om det är en skillnad, vad är skillnaden då, skulle du säga? Ja, både ja och nej. Men målvakten är ändå stor skillnad på. Jag tror ju att man... ens personlighet kommer ju fram där när man spelar ute på plan. Och den någonstans är väl den samma. Men mitt kunnande är mycket högre nu. Jag vet att jag utvecklades jättemycket när jag fick vara i Chelsea några år till exempel. Med den målvaktsträningen. Och att vara i Wolfsburg var utvecklande på ett annat sätt. Att kunna... styra matcherna, game management, sådana bitar. Och Spanien har utvecklat mitt spel med fötterna väldigt mycket. Så jag tror kanske att om man har följt mig i många år och nu kan få se mig spela Djurgården med spelsättet som är här, så kanske man ser att det skett en viss utveckling. I landslagsmiljön utnyttjar jag inte riktigt den kvaliteten så mycket. Vi har valt att spela på ett annat sätt där. Så kanske man ser en viss skillnad. Förhoppningsvis, om jag lyckas. Du har ju haft en fantastisk karriär. Dina individuella meriter talar för sig själv. Du har tagit medalj i OS, EM, VM. Men det är en medalj du saknar, det är SM-guld. Är det något sådär som såklart att du brinner för, men känns det liksom inspirerande att komma hem och faktiskt ha möjlighet att vinna en sån titel också? Absolut, och vilken resa det skulle vara att få komma och landa i Djurgården nu som just befinner sig i mitten någonstans i tabellen och sen se hur mycket vi kan klättra. Det är kanske höga målsättningar, men det är inte omöjligt. Det vore kul att vara med på en sån resa. Är det något annat sådär som du vill skicka med alla Djurgårdssupporter som kommer se på det här, både på TV och förhoppningsvis komma till arenorna och stötta er? Har du något medskick till dem? Jag måste säga att det blåser verkligen förändringens vindar vad gäller damfotbollen i Sverige. Och Djurgårdssupporterna som skickade meddelanden till mig och välsade mig välkommen är en stor del av det. Och det är fantastiskt att se stora klubbar som Djurgården och andra stora klubbar få med sig alla fans på den resan. Och det är det som gör den stora skillnaden, att liksom rent ute i samhället finns det en väldigt stort intresse och en stor acceptans som kanske inte fanns när jag lämnade damallsvenskan. Och det gör mig väldigt glad i själen och hjärtat, för det är något som jag personligen har jobbat väldigt hårt för, att vi skulle nå en större skara. Så att nu fortsätter vi på den vägen och så ses vi på matcherna. Härligt. Återigen, hjärtligt välkommen till Djurgården. Tack.